Hej allesammans och välkomna till Peter mitt i maten. Jag får ofta höra att det är ju väldigt dåligt matlagning här. Och nu har jag tänkt att jag ska laga en liten lätt middag här på onsdagskvällen. Och ja, råvarorna är lite begränsade som ni ser. Det finns ett paket snabbburgare och det finns ett paket med hamburgerbröd. Så att... börjar med att sätta på spisen här. Jag har lärt mig hur man gör. Det finns 4 olika plattor och de är numrerade 1-4. Så ser man det lyser en liten röd lampa där om plattan är på. Slipper man känna efter och bli brännskadad. Så vi ska leta efter lite smör och rapsolja. Ja, men det blir säkert bra. Måste ha någonting i stekpannan också. Så att det nu kommer att bli här när vi om ett litet tag är klara är alltså snabbburgare med hamburgerbröd och vi ska se om vi inte hittar lite amerikansk dressing. Jo då, det gör vi där. Det blir alldeles utmärkt och lite bostongurka. Ja, det var dåligt. Aj, aj, aj. Jaha. Det var inte mycket bostongurka kvar där inte. Hur ska det här gå? Ska vi mer ha? Nej, jag tror att vi får klara oss på det. Men det var lite tråkigt. Ja, då ska vi se här. Här har det blivit lite varmt. Jag tar en sån här liten stekpanna för jag orkar inte. Det blir så jobbigt att diska sen när man har så stora stekpannor. Jaha, nu ska vi se. Var har vi... Jag trodde det fanns någonting som när man stekspad. Men det... Nej. Men vart? Var är stekspadarna? Jaha. Diskmaskinen kanske. Nej. Jo, där ligger den. Har vi bara en stekspade? Det var illavarslande. Mycket. Ja, då får vi köra lite på improvisation här då. Kanske går ändå. Jag tänker om man ska köra på 12. Jag vet inte riktigt vilken temperatur man ska ha faktiskt. Men någonstans, ja. Den ska ju liksom bara värma. Den här är ju stekfärdiga som det står här. Så det är ju faktiskt bara värma. Värma lite grann. Ja. Jag ägnar mig åt det här och återkommer snart med en liten rapport. Ja, här ligger de alltså och puttrar de små hamburgarna här. Det blir som en liten minimåltid här. Jag hittade en stekspade så att det går bra. Tycker det går ganska bra. Jag glömde sätta på fläkten bara så att det blir lite osigt här. Men... Åh jäklar, nu blir hamburgbröden. Fan också. Aj, jävlar! Ja, nu har vi stekt dem också. Jag hade trott att man ska värma hamburgerbröd så här länge utan det kanske ska vara lite fan. Förlåt, mamma. Men jag blev lite, nu blir jag lite ledsen på mig själv här att jag kokade hamburgerbröden. Nej, det var inte meningen. Ja. Ja, nej men nu börjar det se fint ut här. Så då kan vi... Stäng av här och lasta på hamburgaren på de kokta hamburgerbröden som blir lite väl varma där i mikron. Men de ska ju, ja, det gör väl inte så mycket. Här har vi alltså hamburgarna. Vi har det lilla av bostongurkan som finns kvar. Det får väl räcka kanske till en åtminstone. Lite amerikansk dressing. Inte så svårt. Snabb hamburgare, hamburgerbrödet. Bostongurkan, amerikansk dressing, en voila, en härlig festmåltid.